Ja, barn. Det här är inte en Apex Legend utan en legendarisk Apex. Ja, tjenare och välkomna. Idag ska vi kika på ett nytt flaggskeppstangentbord från SteelSeries. Det här är Apex 7. Kommer i fullstort som vi har här, men också i en TKL-modell. Och senare under sommaren kommer även en Pro-variant av den. Den har vi tyvärr inte med oss, men vi ska prata lite teori bakom Pro-varianten. För i övrigt så är den identisk med den här Apex 7. Och Apex 7 har ganska mycket gemensamt med föregångaren Apex M750. Däribland så har vi schysst aluminiumdesign. Vi har full RGB genom hela tangentbordet som går att styra individuellt per varje tangent. Dessutom så har vi samma typ av brytare och det är QX2. Och QX2 är ju SteelSeries egna brytare. De är utvecklade tillsammans med Gateron, en av de absolut största mekaniska brytartillverkarna som finns. Och det är rejäla brytare, 50 miljoner klick i livslängd. Den enda modellen som finns just nu är med de röda brytarna, vilket är väldigt lika de röda MX-brytarna. De är alltså helt linjära, men det man kan säga om QX är att de ofta är lite mjukare i nedslaget och lite luftigare, lite lättare klick i dem. Men i övrigt så är de väldigt lika MX-brytare, så har du till exempel blå eller brun eller röd då, så vet du ungefär vad du har att vänta ifall du väljer en SteelSeries QX2. Värt notera med QX2 är att de använder samma topp, alltså det här korset som man hittar på MX-brytarna. Så sitter du med till exempel custom keycaps så kan du flytta med dem till de här tangentborden. När vi spelar in den här videon finns det bara röda brytare både på fullstora och på TKL. Men snart så kommer det även blå och bruna. Och sen senare då så kommer de nya brytarna som är en del av Pro-varianten. Och det är det som är den stora skillnaden med Pro kontra Apex 7 är de nya Omnipoint-brytarna som de heter. Och det fräcka med de här nya Omnipoint-brytarna är att man kan ställa in exakt vart man vill att brytpunkten ska vara. Den totala slaglängden på de nya brytarna är 3,6 mm. Och från 0,2 hela vägen till 3,6 så kan du ställa in exakt vart du vill att brytpunkten ska vara. Så till exempel i ett FPS så vill man ju att det ska vara så snabb reaktion som möjligt. Och då om du tar 0,2 mm då så i princip att du bara är när själva brytaren så kommer den registrera ett klick. Skriver du till exempel så vill du dra ner den så du kanske vill ha 2 säger vi som det är normalt på de här röda brytarna till exempel. Så att du inte råkar skriva fel av misstag, men just i spel då så vill man ha så absolut snabb som möjligt. Dessutom så har de nya brytarna lägre latens än mekaniska brytarna, vilket ger att du får ännu bättre reaktionstider än vad du egentligen har. Och sättet de löst det här för att ge oss bättre responstid men framförallt möjlighet att kunna ställa in brytpunkten själva är att de har magneter i varje brytare. Så i varje lock så sitter en liten magnet och nere i själva brytaren där man normalt har den mekaniska switchen så har man en avläsning som känner av magnetfältet ovanför. Så ju närmare magneten kommer ju starkare blir det och då kan man då känna av och välja brytpunkt. Så vi säger att magnetfältet har potensen 1 så ska den bryta på 2. millimeter och så vidare, så kan du då ställa in helt personligt. Det är fortfarande en mekanisk brytare, men den använder inte mekaniken för avläsningen. Påminner väldigt mycket om de röda brytarna, för de är helt linjära. Du vill ju inte ha en specifik fast brytpunkt, så som du har med klicken i blå och brun, med tanke på att du själv kan ställa in brytpunkten. Och det är brytarna som är den stora skillnaden mellan Apex Pro och Apex 7, men i övrigt så är det samma schyssta nyheter på båda. Däribland så har vi någonting som vi tidigare hittat från SteelSeries på bland annat möss, till exempel Rival 710, eller på headsetens basstationer, till exempel på SteelSeries Wireless eller Arctis Pro Wireless. Det jag pratar om är ju självklart OLED-skärm. Ja, här på tangentbordet har vi en OLED-skärm som vi bland annat kan använda för att ställa in och spela in makron, byta profiler eller ändra till exempel ljusstyrka. På Pro-modellen kommer vi dessutom kunna ställa in vår brytpunkt direkt här på tangentbordet, väldigt smidigt. Men i vanlig SteelSeries manér så har vi också implementerat funktionalitet från flera olika program. Just nu så kan vi använda implementationen tillsammans med CSGO där vi bland annat kan se typ KDA och ammo-status lite blandat. Sedan så har vi också Discord, så om du får något meddelande så står det vem det är som har skickat det och så får du åtminstone försmak på vad det är för typ av meddelande. På samma sätt så får du även reda på vem det är som pratar. Om du sen sitter i en raid-kanal eller någonting och inte känner igen alla röster kan det vara bra att veta vilken karaktär det är som håller på att spåra ur helt fullständigt.
Men snart kommer även stöd för Spotify så man kan se vad det är för låtar. Väldigt smidigt åtminstone för den som ofta har på random spellistor och sen bara, vad är det här för låt utan att behöva tabba ur spelet. Så det är smidigt. Och den här OLED-skärmen styrs tillsammans med den här knappen här till höger om skärmen och det här hjulet. Hjulet agerar normalt som vår volymkontroll och knappen som play pause. Håller man inne knappen så kommer man in i menyn. Så det är bara för er att leka runt med den här. Som ni ser går det även att byta vad man har för bakgrundsbild. Går även att giffar om man så vill. Och på samma sätt kan du då självklart leka runt med RGB. Ha olika profiler. Men allt inte mjukvara med det här tangentbordet. Utan vi har lite hårdvarunyheter. Bland annat så har vi ett nytt chassi för det här tangentbordet. Hela basplattan här är aluminium. Och vi har väldigt bra stadga och styrighet i hela chassit. Det knakar inte överhuvudtaget och är väldigt stabilt. Det är inte det tyngsta tangentbordet men det har precis lagom vikt för att ligga stilla och stabilt tillsammans med de här gummifötterna på undersidan som i övrigt är i plast. Och tack vare att de har knockat plasten här på undersidan samt gjort de här kanalerna så kan vi dels dra den här kabeln åt vilket håll vi vill. Eller så att den matas ut från vilket håll vi vill. Men får vi också väldigt bra styrhet då genom den här konturen på plasten i undersidan. Och på tal om kabeln så är det en USB 3.0 som delas upp i två. Så är medveten om det att det behövs två platser ifall du vill använda den här inbyggda USB-hubben här på baksidan. Den ser ut att lysa väldigt mycket men det kan vara värt notera att den inte kommer blända dig. Den är riktad bort mot dig som användare bara så det är medvetna om det. En annan nyhet som kanske inte ser så fräckt ut på produktbladet är det nya handledsstödet. Fantastiskt skönt handledsstöd om jag säger själv. De har den här soft touch gummiaktiga ytskiktet på den. Fantastiskt lent mot handlederna och ja, himmelsmjukt. Eller vad brukar man säga om blöjor till babyrumpor. Annars är det inte så mycket mer att säga, fäst med magneter, men framförallt så har de hittat en bra vinkel och fantastiskt skönt material. Också värt notera att den inte är en fingeravtryckstjuv, utan den, av någon anledning så lyckas den vara mattsvart utan att plocka upp alla fingeravtryck. Så någon slags svartmagi har de använt här, får se vad det är. Men det var väl inte så mycket mer än så att prata om. Tycker du om till exempel M750 då, från SteelSeries tidigare så kommer du definitivt tycka om det här tangentbordet för det har förbättrats på alla plan. Schysstare aluminiumchassi som dessutom har väldigt snygg glans här mot RGB när man har det i mörkret kan man vara värt att påpeka. Går även att stänga av RGB helt för den som undrar. Ibland har det faktiskt funnits tangentbord där det inte helt går att stänga av. Men annars så är ju framförallt de stora nyheterna upp till höger här på tangentbordet. OLED-skärmen tillsammans med de nya kontrollerna. Så vi kan göra väldigt många personliga inställningar med det här tangentbordet. Och så har vi ett väldigt, väldigt, väldigt skönt handledsstöd också som jag kanske får sno till mitt eget tangentbord. Vem vet, hej då. Så vill du bara ha en lyxigare variant av ett redan lyxigt tangentbord så är det Apex 7 som gäller. Men är du nyfiken på de nya brytarna så kanske det är värt att vänta in nya Apex Pro. Den här varianten då fast med magnetisk avläsning av brytarna. Ser jag väldigt mycket fram emot att få testa. Men innan jag lämnar dig så vill jag ändå fråga vilken modell just du är ute efter och ser fram emot mest. Är det Apex 7 och i så fall vilken brytare? Eller kommer du vänta in Omnipoint-brytarna med nya Apex Pro? Lägg din kommentar i kommentarsfältet. Så vet vi vad vi ska beställa så vi inte står tomma där när Apex Pro släpps för att ingen har kommenterat sagt att de vill ha en. Men nu lämnar jag för den här gången. Jag är Johan på Inet och ni hittar länkar till de här tangentborden nere i beskrivningen. Vi ses i nästa video. Hoppas jag i alla fall.